Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video. Idag så ska vi spela Mario Kart och jag är på sista race av 32. Då kör vi. Se om jag vinner alla 32 race i 150. Det är så intensivt det här. Okej, jag ska klara det här nu. Nej. Gick inte. Okej, jag är lite långt för, men inte så. Och kom igen nu. Jag ska vinna här. Ja, jag tänkte vara på något roligt. Herregud, guys, det var, nu är det svårt. Nej, nu kan jag inte. Nej, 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 guys. Nu kommer jag jätteförlora. Okej, okay, sista varvet nu, kom igen nu. Så intens. Shit. Ah, kom igen. Jag kommer vinna. Yes. Gör jag det? Vi ser. Guys and girls. Yes, mushroom. Jag kommer vinna, guys. 32 race. Med 495 poäng. Nej, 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 nej. Fy fan vad stressigt, guys. Jag dör. Yes. Yes, guys. Jag vinner. Jag vinner. Woohoo! Men Pud ska inte prata. Pud, det var jag som skulle filma den här videon. Du är inte mad nu, Pud. Men jag vann, guys. Woohoo, jag vann 32 race. Förlåt om ni hörde Pus röst. Men gilla, kommentera, prenumerera. Nu vann jag 32 race med 480 poäng. Grattis mig själv. Ja, tack för den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan. Och så ses vi i nästa video. Let's go. Let's go.